den kraftigaste smällen jag hört, så beskriver en av grannarna den explosion som i natt väckte grannarna i radhusområdet i Hässelby i västra Stockholm. Den fångades på film genom en grannes övervakningskamera. Stora delar av fasaden till radhuset har förstörts och en man har förts till sjukhus med ambulanshelikopter. Enligt polisen ska han vara vaken och talbar. Det ska också röra sig om flera personer som befunnit sig i bostaden när explosionen inträffar, enligt polisen. Brottet rubriceras i nuläget som allmänfarlig ödeläggelse och mordförsök.